Hej och välkomna tillbaka till del 2 av min Kerbal Space Program-video. Nu har jag då kommit lite längre fram här i mitt varande. Ja, jag har anlockat mera saker här på techträdet. Jag har gjort en flygning till den närmaste månen och varit där i låg orbit och samlat lite rapporter och saker och tjäna lovely science. Och nu är tanken att vi ska fara till och landa på månen. Och för det enda målet så presenterar jag här Minmus 1. Som en ganska då, som ni ser, annan kaliber än den här som vi använde då förra gången när vi bara försökte komma nättömt upp till atmosfären. Så valt är det här tjafsen nu då? Ni ser att vi har 6 dubbla bärraketer för att ta oss uppåt. Varav de här 3 yttersta är satta på ställningar att jag kan slänga dem när de är tomma. Jag har tagit med externa fuel lines som matar bränsle från de här tankarna till de här mitt inre tankarna så att de här stora yttre bärraketerna kommer att brinna och pumpa samtidigt överallt sitt bränsle till de här 3 innersta så att när de här går tomma och vi slänger dem så har de här 3 innersta fulla tankar kvar och fortsätter att fungera. Vi har också med en kontrollmodul. En sån här advanced stabilizer, helt enkelt för att den här ska någorlunda hållas upprätt medan vi flyger. Den kommer vi också att dumpa när vi tar över till nästa steg som egentligen är en bärraketmotor för att få oss ut från omloppsbanan från Kerbal och på väg till Minmus. Sen har vi då själva landaren som inte vill visa hur den. No, det är nu egalt antar jag. Vi har alltså extendable vad heter det, ben att landa med. Vi har en stege som ska gå att extenda. Men det tycks inte göra just nu. No, det går säkert bra när vi kommer fram. Vi har solpaneler för att kunna ladda upp våra batterier och hålla, vad heter det, electric chargen högt. Som vi kommer att behöva för att skicka hem all möjliga data som vi samlar längs med vägen. Och vi har ett par strålkastare som jag har mountat neråt. Det här är alltså egentligen landningsljus för mig sen när jag kommer fram till Minmus är det tänkt. Här har vi nu då Science Junior stora lådor som vi kan göra olika vetenskapliga experiment med och sen sådana här Mystery Goo containers utanpå dem. Vi har också ett antal termometrar och ett par barometrar. De här barometrarna alltså mäter lufttryck så de kommer vi att ta readings med medan vi lyfter upp här ur atmosfären till omloppsbanan kring Kerbal. Och sen då vanliga termometrar att ta helt enkelt readings medan vi flyger. Och tanken, tanken med dem då är ju att vi ska kunna klättra ut på den här stegen medan vi flyger och samla den här datan och föra den tillbaka till cockpiten. Samma med att de här sitter på, som ni kanske har märkt, sådana här detachable bitar är att om vi skulle ha med 4 av de här i vanlig config så då skulle de ju vara liksom lika långa som en sån här fuel tank. Och det är ett perkeles dona råda dem av en lite symmetriskare. Så vad jag tänker göra är att jag tänker göra readings när vi närmar oss Minmus, när vi är långt ifrån, när vi är nära. Och sen ska jag försöka landa 2 skilda gånger i 2 olika biomes. Alltså en gång på någon sorts fruset hav och en gång på kullan där bredvid. Och så tar vi en mätning eller gör ett experiment på vardera platsen, både med Goo och med sådana här science pack. Och så ska vi ta markprover på båda. Det är alltså tanken om det här lyckas, om vi lyckas landa med den här, den är ganska otymplig. Och när vi har gjort alla de här vetenskapliga testerna så samlar vi in all den här datan, stårar den här i cockpiten och sen så slänger vi bort dem där så vi inte behöver alls bära dem med oss hem. Att gå och hämta den här datan och launcha med den tillbaks som hämtad hem så är lika bra som att bära hem de här fysiskt. Så det är alltså tanken. And without further ado, så smyger vi ut till the launchpad. Nu ett litet exempel i större raketer helt enkelt.
det här borde vara tillräckligt för att få oss dit vart vi vill komma, men att jag tycker inte om att svära på om någonting. Sätta på stabilisationssystemet, sätter thrustern i botten. Vi går ut till stora vyn och öppnar nervbålen färdigt, så att sen när vi byter den medan vi flyger så behöver vi inte göra allt sånt här som ett tjafs. Och så får vi helt enkelt hoppas att det här funkar. Hur är det nu med den där? Kan vi extenda laddern? Ja, nu ser ni att den... Där kommer den ut och så far den ner hela vägen. Och sen så kommer den då ta i den andra stegen som kommer att nå ner till marken. Ja, thrustern är i botten, stagingen är sett. Så att, here we go. Och det är bra take-off. Nu då har vi ganska annorlunda acceleration än vi har haft hittills. Vi ska försöka hålla öga på den här surface-speeden. Innan vi har kommit upp till 10 000 meter vill vi inte ha den hemskt mycket över 150, för att vi börjar jobba för hårt helt enkelt mot atmosfären i det skedet. Det är inte kostnadseffektivt. Så när vi börjar komma upp över 150 så kommer jag att sakta börja throttle down. Ska väl se om vi tar ett sån här barometer pressure test där while flying at curbin har vi gjort det. Och nu börjar vi lite komma upp, så att jag ska ta sakta. Så att vi inte arbetar för mycket helt enkelt mot atmosfären. Vi ser också att de här trippla yttre tankarna håller på att brinna tomma nu. Där föll de och så slänger vi dem. Och så måste vi sätta i full kraft igen. Fortfarande ingen ny pressure data. Vi börjar komma upp nu till 10 000. Så nu börjar vi bryta oss ut till en 90 graders bana för att komma upp i omlopp. Och det är ju inte riktigt så där bara att vända på ett mynt, en sån här stor raket längre. Men som tur är har vi den här extra assistansen därifrån. Och vi vill ju få höjd nu så länge som de här huvudraketerna orkar lyfta oss. Kan du ta en temperaturmätning också när vi nu en gång håller på? Nu är det ganska långt att bara köra här med gasen i botten och försöka komma så högt som vi kan. Där får vi från the upper atmosphere en liten reading. Hade vi, var den här förra också från the upper atmosphere? Där vi håller, vi kikar på det sen. Okej, så nu ser vi då upsen. Klättra här hela tiden. Vi borde vara ganska jämnt där på 90 för att få en bra sidobana. Vi har en helt duglig launch. Bränsle tickar ju. När den där kommer upp till 75-80 någonstans, så stänger vi motorerna så länge och börjar göra liksom en riktig uträkning för hur mycket vi behöver gasa för att komma ordentligt. Så där säger vi. Nu flyger vi bara på det tryck inertian som vi redan har. Så där ungefär då. Så har vi 85 genom 80. Det skulle vara en duglig orbit. Det är en 52 sekunders burn. Så det är då 26 sekunder på vardera sidan om punkten. Och ett par sekunder till godo för att hinna helt enkelt då ta i beaktande att vi ska också hinna accelerera. Och igen, den är ju inte riktigt så där jättesmäckar den här. Så att hålla på och lite med små korrigera. Där får vi en temperaturscan från Space Near Curbin. Det tar vi också.
ska gå och hämta in dem här sen när vi har kommit så pass långt. Pressure data can't be done now, för det finns ingen atmosfär längre, för vi är i rymden. Node in 38 seconds. Vi räknar med cirka 29-28 för när vi ska börja accelerera. Så vi tänder. Och full burn. Vi har inte sådär hemskt mycket bensin. Väl, raketbränsle kanske inte bensin, men you know what I mean. Att vi ska se hur långt det räcker. Det kommer att brinna slut, och när så fort som det där brinner slut så bara sparkar vi över till nästa raket. Det var där det. Och det här gör ju om hela våra uträkningar nu genast. Den här motorn är ju ensam, den är mycket mindre, men den behöver inte längre bära på hela den där bakre delen av raketen heller, så att vi tjänar tillbaks ganska mycket effektivitet på det. Så ska vi se om den här börjar dyka upp där på andra sidan. Bra. Sådär. Ladies and gentlemen, welcome to orbit. Cirka 80,000 meters orbit runt Kerbin. Vilket är nice. Ja, och nu håller jag alltså på att tala om Minmus hela tiden. Och det här är alltså The Moon som är närmast oss. Och vi ska fara till Minmus som är längre bort. Och nu kanske ni då undrar att varför ska vi göra det? Att är inte det att göra det onödigt svårt för sig? Och ironiskt nog, nej, det är faktiskt lättare att fara till Minmus än till The Moon. För Minmus är mindre. Och nyttan av det är egentligen att för att bryta oss loss från orbit, från Kerbin, så tar det lika mycket ström eller liksom energi oberoende hur vi bär oss åt. Så det har inte på det viset längre någon. Ja, jag ska gå och söka de där rapporterna som vi hämtar. Här är min tanke. Klättrar ner här. Och så tar vi take data. Take data. Take data. Den där hade väl ingen, den hade ingen. Den hade tydligen någonting. Så klättrar vi upp igen. Tromp, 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 tromp. Och board. Nu ser ni att vi har tagit dubbletter här av något av dem, men att då sparar den helt enkelt inte den. Och så tar vi stegen in tillbaks. Så att so far so good. Och nu har vi ett par sparade rapporter här. Ja, men back to the business at hand. Minimus är mindre än månen. Så när vi en gång har brutit oss bort ur banan från Kerbin, att den gravitationen inte längre tar på oss, så det tar lika mycket energi oberoende vart vi far. Och själva att resa längre eller kortare sträcka så har ingen skillnad, för att vi åker ju på inertia, det finns ingenting som hindrar oss. Så i och med att Minimus också är jämnare till ytan och är mindre, att det har en lägre gravitation, så det är, när vi en gång kommer in i orbit runt den, så kräver det mindre energi för oss att lyfta och landa, vilket är otroligt tacksamt. Och det, då räknar jag med att kunna göra två små landningar i olika sådana här biomes, att en gång på en frusen sjö och sen en gång lite då på låg mark, och försöka få science från det. Som ni ser så är det ju inte riktigt en jämn bana som den ligger på, hela Minmus. Så vi ska ta och set den as target, och så kommer vi att få dens ascending och descending node. Den ligger alltså på en 8 graders vinkel från oss. Men då ska vi göra så att vi går hit till the ascending node, och så kan vi då också korrigera våran vinkel i relation till den. Och när vi då gör så här, att vi ställer in about yay, så kommer the ascending node att ligga på 1,6, 0,9, 0,1, men 0,1, det är helt okej. Så då, för att böja våran bana runt planeten nu så att vi ligger på samma plan som Minimus, så ska vi göra en correction burn helt enkelt. Och vi har ännu våran, vi har hälften av kräckon kvar här i våran riktiga raket. Själva den här landningsdelen har en väldigt liten motor som inte heller alltrar energi åt oss, alltså el, när vi kör.
det är inte liksom 100% noggrannhet på det här. Vi kan göra små correction burns också under själva färden, för att vi har en ganska lång sträcka att fara dit, och gör vi en liten burn liksom medan vi är på väg till Minimus, så kan vi korrigera väldigt mycket sådana här små saker. Så vi time acceleratorn tills vi börjar närma oss våran node. Så tar vi kanske då en 10 sekunder före och sätter en burn för att reta ut helt enkelt våran bana. Och som sagt, det är inte 100% exakt om det inte blir perfekt det där. Nu ska vi se. Den är på minus 5 och plus 5. Vi tar lite och korrigerar den nu. Så där bara på fingertoppskänsla. Ja, det där är säkert bra. Då så. Sen är då nästa problem att i och med att vi ska färdas en ganska lång väg, så rör sig ju också Minimus hela tiden. Och vi skulle gärna vilja träffa på så att Minimus är där när vi kommer fram dit. Så vi sätter oss i det här fallet i en cirka 45 graders vinkel. Och så sätter vi ut en maneuver point där. Och om vi där accelererar, så ser ni att vi kommer att skjuta ut våran den här banan ända tills den når fram till Minimus. Nu kommer här då pilar med closest approach och target's position at closest approach. Alltså det här är nu så nära som vi kommer att komma om vi skulle bränna där i 45 sekunder. Men om vi lite tar i och vrider den ditåt och lägger lite mer. Aha, där har vi en copy nu redan. Vi ska lite finjustera det där. Man ser att den här kommer att komma närmare och närmare och närmare och närmare och närmare och närmare. Och där har vi en. Har vi alltså en kontakt. Att vi kommer att komma innanför the gravity pull av Minimus. Vi kommer där att komma in dock på insidan. Vi skulle hellre komma in på yttersidan. Vi vill komma in liksom bakom. Så att vi liksom fångas upp. Vi slungas ut härifrån och så kommer vi in. Och sen så snärtar vi in så här igen runt den. Det här är ganska nära. Vi kan göra en liten correction burn här för att skuffa oss lite framåt. Eller här längs med vägen. Att det här är... This is good enough. Och så ska vi då once and again zooma in på vårt berömda farkost. Den var our intrepid space astronauts. Och så ska vi söka åt oss rätt nästa riktning. Ja, vi har inte precis riktigt samma smidighet heller just nu i den här farkosten. Vi lämnar ju den här ena assistansdelen efter oss. Men vi har också en mycket mindre del att röra på nu. Så där ska vi alltså ligga sen när det är dags att börja fara. Jag tycker att vi har ansiktet åt fel håll, men det beror på att vi kommer att köra runt halva planeten före vi faktiskt börjar bränna. Och en 45 sekunders burn så borde vara tillräcklig om vi har så mycket bränsle. Som sagt, jag är inte så hackad på det här som jag kanske skulle vilja påstå att jag är. Men har vi inte riktigt tillräckligt med bränsle så gör vi bara en landning. Det kommer också duga riktigt bra. Och vi har ju som sagt en sån här liten landningsraket. Oho. Ja, det börjar vara dags då. Den här lilla liksom själva landern har ju också en egen raket. Som är mycket mindre den där motorn. Poängen egentligen med det är att det är inte så bråttom. Att menar, vi får ut i effekt samma mängd med thrust, men det går på längre tid. Men den är energisnålare. Så där. Nu går det faktiskt förvånansvärt bra det här. Jag menar, det ser ut som att det skulle räcka till, sa han precis när det brann ut. Så då kickar vi över till nästa motor. Nu har vi då den här de facto kraften bara kvar.
Och det här är nu allt bränsle som finns. Och med nya motorn som vi har vintrat till så skulle vi borde bränna så där länge till. Det är ju tacksamt att den inte använder upp så mycket. Mycket bränsle åt gången den här. Och vi bär ju med oss nu den här vetenskapsutrustningen som tar, som jag har ändå en hel del massa. Men att jag är försiktigt optimistisk på att vi kommer nog att komma fram med den här. En bit sån här skeppmodul som jag inte har anlockat ännu är en docking port som jag annars brukar sätta på alla mina fartyg alltid så att man kan docka med dem och refuela dem in case you run out of fuel mid space. Det här har hänt. Och det är ganska kännande. Och jag vill inte låta mina astronauter dö så jag hamnar och skickar ut räddningsraketer och hämtar dem. Och pop! Sådär. Så tar vi bort den här. Då ska vi se. Nu har vi alltså en sån här manöver. Att vi kommer att komma in här. Här har vi en liten lucka när vi har innanför Minimus Encounter och Minimus Escape. Så där sen då ska vi... ska vi ändra vår kurs så mycket att vi stannar i omlopp. Jag menar, det är inte hemskt svårt att, ska vi säga, någonstans här på vägen. Om vi lite bromsar så kan vi finjustera det där. Vi kan sätta kursen lite mer åt sidan. Vi kan bromsa lite till. Så sätter vi kursen ännu mer åt sidan. Perfekt. Och så har vi en liten inbromsning. Så nu har vi där en högsta punkt på 45 000 meter. Så där, när vi tar sen nästa gång och bromsar, så kommer den här då att komma tillbaka och så blir det en helt, den här bruna cirkeln av det. Och då är vi liksom, då är vi där. Och så det här kräver en 2 sekunders burn. För att vi har sådana avstånd att röra oss med. Att det är liksom därför ett helt annat spel. Och så sätter vi på lite time acceleration och så beger sig Jebediah Kerbal ut igen. Det här kan se lite klottigt ut nu, men det här beror på det att om vi skulle följa den här kursen, göra den där korrektionen där, inte stanna vid minimum, så skulle vi komma tillbaks in, fastna i månens gravitationsfält och bli slungade igen tillbaks in till Kerbals gravitation. Så därför ser det ut så här. Men det kommer att bli mycket tydligare det här om en stund när vi har gjort våran korrektionsburn där. Om ett par dagar som ni ser. Vår orbital speed minskar hela tiden eftersom vi är fortfarande innanför Kerbins gravitational pull. Men vi har ju inget intresse av att accelerera här. För att vi har, det här är allt bränsle vad vi har, sen är det slut, när det tar slut så tar det slut. Jag ska ta lite acceleration till sådana här små bursts. Ja, det här ser förvånansvärt bra ut faktiskt. Ja, har vi 4 minuter kvar tills platsen. Har du något åsikter om saken, ska vi ta något temperaturdisplays. Nej, vi kan inte ta något temperatur eller någonting sånt. Nej, för det finns inte så mycket att ta. Har du någon report, any thoughts? Nej. Då ska vi vända igen farkosten i rätt riktning. Denny. Och det här använder ju nu då hela tiden upp el när vi gör de här rullar och härjar och har oss, för att vi använder ju liksom stabilisatorer för det här. Men vi har också, vi får in el. De här solpanelerna till exempel ser ni har nu då, så arbetar åt oss. Ja, så ska vi ta lite och come up on den här. Och igen, det är inte sådär millimetern, utan vi tar när vi är ungefär där och så tar vi en liten burn. Och så ska vi korrigera 15 meter i sekunden fartygets hastighet och riktning. Och Denny. Sådär. Nu. Det ser ju konstigt ut.
en sån här berömt ögonblick igen att vad säger Fle... Tycks den rita ut att vi har tappat bort våran träff med Minmus helt och hållet. Det är ju lite skräckinjagande förstås. Vart har den tagit vägen? Huh. The mysteries of space, eh? Om vi ännu då bromsar, vad händer? Vi tappar den där träffen där. Är det nu, har vi gått för långt åt någon dera hållet? Ja, no, vi gör en sån här mikrokorrigering till. För att så länge solpanelen är ström åt oss att hålla på och dansa omkring här så är inga problem. Och sån här några små burns. Tar inte egentligen något fuel att tala om. Så. Inte alls lika snyggt som den där förra som vi hade inplanerad. Jag skulle nog vilja ändå kanske att vi kommer in framför den, att vi är på rätt sida. Så vi korrigerar igen. Sådana 4 meter sin det här. Vi ska ta lite mer gas framåt. Här har vi nu bara att vi sätter. Så, vad betyder det här då? Det här ser bra ut. Då har vi accelererat tid igen tills vi kommer fram. Den här tidaccelerationen ska man vara lite försiktig med. Den kan ibland lura en fullständigt och så flyger man förbi och smaskar in i planeter och hittar sig själv någonstans i bortre Cephalodonien. Så där kommer Minmus åkande som en liten joip och vi kommer att komma in i encountern om en liten stund. Den här är inte alls lika vacker den där träffen där som jag hade hoppats, men pam, här! Nu är vi i orbit på Minmus. Eller vi är inte i orbit, men vi är nära Minmus. Där! Där har vi den. Det här måste vara high orbit kring Minmus, det här var jajamän. Och de är väldigt intresserade av att veta på Kerbal Space Center vad vi tycker och tänker om saken. Så vi skickar dem en rapport. Och den där science har vi då fått banked. Materials Bay, vad säger du då? 100 science om vi hämtar hem det här. Mystery Goo Containern, vad säger du då? 40 science för det här. Och vi ska göra en till när vi är low over. Sen ska vi göra 2 när vi landar. Vi kommer att tjäna liksom multum på det här. Periapsis är ju då den bästa satspajkan att bromsa på och så kommer vi att hamna och bromsa som en mört, men inte så där mycket för då kraschar vi. Där skulle det vara en 30 sekunders burn, det är ju nog den där första uträkningen som vi hade så skulle vi ha kommit undan mycket, mycket bättre med det här. Nu är det inte så vettigt alls. Men är det någonting? Så nu kommer vi ju fram på det här viset. Ja. Vi ställer oss bara i beredskap att bromsa. Och så accelererar vi tiden för att få de här 2 timmarna att passera som vi behöver. Nice. Och nu då så börjar vi närma oss den här intressanta tidpunkten. Så i princip är plus minus 15 sekunder på vardera sidan för att få in den här tvärniten som vi behöver för att droppa vår hastighet så mycket att det blir att vi kommer in till orbit. Så då bereder vi oss på det. Vi tänder motorerna riktigt när som helst. And commencing burn nu. Ja, så börjar den räkna om här lite snabbt.
Nu ser vi då att våra... våra banor och saker ändras. Och den här skulle måste sluta sig här så småningom kring. Burn, baby, burn! Så där. Smack! Pip! Bort. Har vi en periaps på 40 000. All right. Och då ska vi göra en motsvarande där. Att vi bromsar igen. Och så lägger vi dem så att de är ungefär jämnt. Då har vi 38 genom 42. Vi kan finkorrigera det sen när vi kommer så långt. Men! Nu har vi alltså kommit till omloppsbana kring månen Minmus. Och vi har egentligen helt bränsle kvar, mer än vad jag hade trott i det här skedet. Så det är ju... det är ju skoj. Vi tar igen och time accelerator så pass mycket att vi kommer hit. Ja, tänkte lite se nu. Det var just den här time acceleration-grejen tänkte köra förbi. Och så ska vi ta och bromsa in våran farkost igen. Så här. Vi kan ju nog gå lite längre ner också kanske. Så där var vi där 25. Och så går vi igen hit och så ska vi bromsa där. Vi ska ju ändå landas medan vi kan lika gärna lägga oss i en ganska låg orbit. 25 genom 25 är det ungefär vad vi siktar på här. Upp. Nu slår vi för långt igen och måste ha lite. Hepp, sådär. 25 genom 25. Perfekt. And observe the majesty. Vad säger crew report? Vi är fortfarande high over Minmus enligt den där på 39 000. Ska se om 25 räknas som nära. Så ska vi göra mera experiment och grejer. Här har vi olika, som ni ser, sådana här frusna sjöar. En av de här jag tänkt landa på i något skede. Vad månne vi får? Får vi någon EVA-report av det här? In space, high or minus, ytterligare 32 science. Sen ska vi gå in hit och se på stored data. Den här kan vi ju skicka hem, men de här ska vi spara manuellt. Så nu har den skickat hem det. Och vi ser ändå att vi får sakta ström tillbaka för att våra solpaneler jobbar hela tiden. Jag tror vi tar igen en liten time acceleration medan vi flyger över landskapet här. Alltså hur snyggt är det här då? Som på riktigt. Om vi sakta vänder oss. Eller vi håller oss stilla egentligen, men att vi kommer sakta in i rätt position för att göra en korrigeringsburn igen. Och sen kommer vi att ligga i en stationär 25 km omloppsbana kring den här lilla månen. Ska vi ta den här miljonen kanske? Sänker vi den här igen. Så ja. Är det här nu månen då low over? In space near Minmus, ja. Då transmittar vi hem den rapporten. Känner in en hink med science. Vi ska göra en EVA report. Over Minmus Greater Flats. Okej. Okay. Då ska vi hålla den. Och vi ska göra observera Materials Bay. 100 science, space near Minmus. Nice, nice. Observe the Mystery Goo.
Space near minimus. Ja, det här är bra grejer det här. Inte får väl något temperaturreadings på det här. Det får vi. While in space near minimus. Vi ska ta den också. Vi ska faktiskt ta ut den här stegen. Och ta ut Karn. Klättra ner här. Oh shit, jag tappade honom. Då ska vi aktivera hans rymd direkt och få in boosterna på den. Han i misstag kom loss från den här stegen. Ja, men när han nu en gång är här så kan vi flyga också riktigt nära de här containerna. Så kollektar vi datan från dem. Och från den där. Det här är också sånt som man lite lär sig sen att hur man ska flyga. Minimus har faktiskt så låg gravitation att vi kan i princip med den här raketsuiten som han har komma upp till orbit. Så ska man ha en geosynkronisk station där så ska man kunna docka. Merkele är nu lite är jag ovan med det här märket. Jag ska borde komma tillräckligt nära. Lite neråt, inte uppåt. Neråt. Neråt. Grab it. Tack. Collect. Och sen den där. Collect. Det här var nog alltså tanken hela tiden att vi skulle ha gjort här. Kanske inte gör det medan vi var på planetytan. Och inte här. Men att det här funkar ju också. Så ska vi borde få tag i den här stegen. Bara jag inte skulle hålla på och blanda på kommandona hela tiden. Grab. Nu har vi visserligen upp och ner. Men det har nu inte någon skillnad. Och så bordar vi. Och så prrrt, en lång nivåska med vetenskapliga projekt som vi då har fått in. Och nu är de här då egentligen oanvändbara för någonting annat. Men att det gör ingenting. Bara vi får hem den här lilla kapseln så kommer allt det här att komma hem också. Då ska vi väl börja fundera på en landningsplats. Jag tänker egentligen hålla på att flyga runt på låg höjd runt hela den här planeten och göra crew reports och EVA reports av allting. Men jag tänker att jag behöver inte kanske filma det för er. Jag tror att ni litar på mig när jag säger det. Utan det intressanta är väl att vi ska göra landningar. Och var skulle vi då landa? Så nu är det ju den här sjön då som skulle vara lite sådana semist intressant att landa i. Vi är inte... Jag skulle vilja kunna landa på två ställen så där som är i olika. Och våran färdrutt just nu så tar oss inte vettigt. Nå, om vi skulle gå där. Och så skulle vi prova att lite... Kanske höja eller sänka på rutten? Nej. Jag skulle vilja komma in rakt ovanför en av de här. Om vi skulle göra så här. Och så skulle vi också ta och samtidigt, nej inte gasa, bromsa. Okej, nu har jag tappat bort mig. Vilka håller vi på väg åt? Så här. Du prålit rymdprogrammet igen. Så jävla på kaffet. Jag liksom vet inte vilka håll jag är på väg åt ens. Här, om vi höjer den här banan som vi kommer in över det där. Och så bromsar vi så här mycket. Så gör vi första landningen här in the flats och så provar vi efter det att skuffa upp oss så mycket att vi hoppar hit upp och jag antar att det är Highlands av någon form. Och så gör vi vår andra landing site där. Så får det bli. För att lyckas med den här första korrigeringen så behöver vi då en 4 sekunders burn. Och det här kan alltså kira sig helt epic. Smäller vi in i något berg eller tappar våra motorer eller förstör våra ben på den här kraften så kan det lite skita sig.
Minimus är en väldigt förlåtande för att den har så låg gravitation att man kan i princip lyfta härifrån också fast du inte har några ordentliga ben att landa på. Man kan liksom rulla runt på marken så pass mycket att man får nästan åt rätt håll och börja fara. Så där också tar vi och gasar. Och så ser vi hur det ändrar. Där ser ganska bra ut. Så det är kanske lite brant. Men alltså andra alternativet är att vi kommer in på en jämn bana sen bara tar vi tvärnit här och så donk faller vi ner. Men då får tyngdkraften jobba på oss ganska hårt. Så jag tror att vi ska vänta tills vi är någonstans här. Och så börjar vi då. Börjar vi efter det. Sen söka bromspike. Jag byter nu till surface speed så att jag får... Så att jag får det där på klarare. Så borde jag vända så att vi har himlen uppåt och jorden neråt så att jag inte såsar bort mig fullständigt igen med var vi är och vad vi håller på med. Är vi nog någon annanstans? Vi ska ta en liten EVA-report här och se. Over Minimus Midlands är vi nu. Ja, men det tar vi. Vi behöver skicka hem de rapporterna nu. Vi är inte i solljus så vi kan inte refilla våra solar batterier. Så därför väntar vi med att skicka hem det. Okej, vi kommer lite långt, ser vi där. Vi skulle kunna lite mörda våran sidlänges hastighet. Så kommer vi in bättre så där. Ja, nu har vi ju solen här på rätt ställe igen. Så vi går in på de här reviewed stored report. Alla de här som är 100% på transmit. Så skickar vi bort och resten så sparar vi. Här är också egentligen helt bara safety play nu på min sida. För att ifall den här kapseln kraschar och alla dör horribelt så har vi i alla fall liksom fått hem så pass mycket vetenskap. Jag kan lämna det här skeppet i orbit runt Minimus. Gå tillbaka till Kerbal Space Center och använda den här science för att bygga en annan raket nu. Och skicka ut den och göra annat. Men det är väl kanske inte heller riktigt sådär. Vad vi är ute efter just nu. Okej, nu har vi time accelerator igen så vi börjar riktigt där på riktigt närma oss. 168 meter i sekunden. 8000 meter. Vi kan lite igen börja sakta. Sakta bromsa både sidlänges. Så att vi säkert landar här ändå på den här sjön. Vi har ju våra berömda landing gears. Och sen har vi våra lights. Som jag då har satt med egentligen för att de ska hjälpa mig att bedöma avståndet till marken. Vi kommer ju se våran skugga här något skede. Vi har ju förstås en fallskärm men den gör ju inte ett piss här eftersom... Men hade vi inte den här än, Space Nerd Minimus? Vi kan... No. Vi tar den för säkerhets skull. Barometrarna funkar väl inte ännu, det kan de inte göra för det finns ju ingenting. Eftersom, just som jag hjälper att tala om att fallskärmarna funkar inte då det inte finns någonting. Någon atmosfär för dem att funka i. Time acceleration också kappar sen när vi kommer in på lägre höjd. Och ett problem med den här motorn att den är inte så effektiv. Vi kan inte korrigera jättemycket hastighet åt gången. Så vi måste göra lite såna slower burn. Och vi är ju faktiskt mera nu ändå på väg åt sidan än rakt ner. Men att vi sakta arbetar bort mot båda av dem. Och Minimus tyngdkraft drar ju oss ner hela tiden. Den kommer att bli brantare och brantare givetvis den här neråt. Men att, ja. Bara ser ut som att håller på att flyga in hit över kusten lik förbannat. Är det den här biten som jag ser? Lite och throttle up för att jag är nervös av mig.
För vi är också bara på 2000 meters höjd längre. Och vi bromsar givetvis fullt i färdriktningen. Och hastigheten sjunker hela tiden. Mera då sidlänges hastighet än någonting annat än så länge. Ja, det är nog 1600 meters höjd. Vi kan igen minska så att vi korrigerar mera sidlänges än någonting annat. Och som ni ser så ändrar ju riktningen hela tiden. Och han sitter och grinar. Jag tycker väl det är komiskt. Vilket det måste vara! The first Kerbal on another planet. Meter per sekund. Vi vill nu inte komma ner med någon otroligt hårda hastigheter. Det vill vi ju inte. Och vi har ändå mycket bränsle kvar. Att på det viset har den här missionen lite ändå semistillyckats. Att vi borde ha helt bra med bränsle kvar. För att göra en till landning och för att komma härifrån tillbaka till Kerbin. Vi, utan någonting nu så faller vi ju. Men att... Hade jag de här jävla lamporna på mig? Ja. Lite sätta bromsen på en. Ni ser, jag kanske hålla på och mickla lite här med throttlen. Ser vi våran... Där har vi våran skugga. Femton meter i sekunden. Det är lite mycket. Men alltså en slow descent på riktigt platt och bra mark, alltså so far so good for what it's worth. 400 meter. Ja, nu tror jag det faktiskt är våra lampor som börjar synas där nere. Vi faktiskt accelererar ännu fast det är otroligt långsamt. Så vi kommer att göra, tror jag, en liten sån här skip ännu med motorn innan vi riktigt når marken. Ja, vi märkte att vi var där nu, vi behöver inte så mycket. Tre, fyra meter per sekund borde nog det här stå riktigt bra pall för. Så där, textexempel på hur man ska landa. Tada! Welcome to Minimus. Small step for a Kerbal. Massive step for Kerbal kind. Transmittar vi hem en rapport på det och så observerar vi Materials Bay 125. Nice. Observe the Mystery Goo. Då ligger det 50. Ännu mera nice. Extend the ladders. Ska vi ta en temperature reading 40 science. Excellent. EVA report. Tump. Space above Minimus Flats. Okej, okay, det var, vad heter det? Jag räknade som att han flög där, ja. Så ska vi nu ta de här data med oss som vi har tagit där på sidan. Den där hade vi väl ingenting i just nu. Och så ska vi kravla oss ner hela vägen till marken. Så. Boy, do jump. Och vad gör man när man har kommit så här långt då? Vi ska väl för det första ska vi gå och hämta hem den här
rapporterna som nu då ligger där. Och vi är så lätta här att det riktigt bara far av sig självt. Så. Som sagt, skulle jag sätta den här motorn nu i botten på den här suiten så skulle jag fara ut i omlopp. Så ska vi förstås ta en EVA-report från marken. Minimus Lesser Flats. Nam. Och så ska vi ta en surface sample. No. Not made of desert products. Kärre. Men still science. Och plant a flag. Det måste vi ju då förstås göra. Och det här är nu då Minimus Lesser Flats. Eftersom vi har folk som faktiskt har i alla fall subscribat till kanalen så ska vi ge dem en bit av en shoutout. Och så här så tar vi tag i våran stega igen. Och så kommer vi hit upp. Och det var den ena temperaturexperimenten som vi hade dubbletter av. Vi kan passa på igen och se vad vi kan skicka hem för data. Så säkrar vi det. Nu då så är den här ännu är oanvänd. Och när vi använder den så kan vi slänga de här två så har vi mindre vikt att bära med oss hem. Det betyder ju då förstås att vi skulle borda landa någon annanstans. Och vi har så här jävla mycket löpe så att vi kan i princip lite landa vart vi har lust. Vad har vi för riktningar? 90 grader ditåt. Jag menar, ska vi nu våga oss upp på det? Upp på det här berget är ju frågan. Eller ska vi borde söka en annan av de här platserna? Eftersom det finns ändå struka. Så, då börjar vi sakta helt enkelt gasa upp. Vi tar våra landing gears tillbaka in. Och så sätter vi oss nu fast på 90 graders riktning sådär som vi är vana med för att komma ut i någon sorts orbit igen. Då får vi se liggen tillbaka varifrån vi kom. Det är kanske lite onödigt. Om vi nu skulle... Som sagt, vi har ju inte en enorm thrust i den här motorn och vi kör väldigt energisnålt. Om vi nu liksom skulle sikta lite på det här berget i alla fall. Vi har säkert helt tillräckligt med höjd redan. Så, pam. Ska vi se om vi får en platt ungefär där någonstans. Så! Så flyger vi dit och ser vi kan egentligen kanske hålla den här landinggearna utfällda. Det känns tryggare. Att reven upp mot luften är också fullständigt onödigt. Wee. Vad är vi nu då? Det här är Space Near Minimus, ja, förstås. Men om vi EVA-ar så borde vi få liksom en sån här att Space Just Above Minimus Lesser Flats, den tar vi. Det här var alltså en sån här Lesser Flats då ännu. Jag tar och skickar hem den. Så den här borde ju då i princip också berätta åt oss när vi kommer över någonting annat än Lesser Flats. Och det här borde då inte längre vara något flats utan det där är ju helt klart då berg eller highlands eller träsk, trask eller vad fan det nu sen ska föreställa vara. Men
vi ska lite hålla på och kika så där lömskt med den här EVA-funktionen. Ja, Lesser Flats ser den ännu, men vi åker vidare en bit och se. Kan ju ta lite time acceleration, inte så det hemskt mycket. Sådär. Och så ska vi se, vad säger du nu då? Minmus Lowlands. Okej, då bordar vi där. Så skickar vi hem den rapporten. Håller allting annat. Kan vi ta något intressanta temperature? Nej, den där hade vi väl redan. Och för att landa nu då här på det här. Det är ju väldigt annat än på den riktigt platta marken som vi hade nyss under oss. Så jag tror att vi ska börja göra våra små korrigeringsmanövrar genast. Det ser nog onekligen lite buckligt ut. Så det här är helt klart mera riskabel. Här har vi våra landing sites. Men mera riskabel landing det här, men att, you know, all for the name of science. Eller lols, beroende på vad man föredrar. Och här är också den samma problemet att när vi landar där så visste vi precis att den här mätaren visar ju sanning, för den mätade enligt vattenytan. Nu när vi landar i berg så vet vi inte riktigt hur mycket vi på riktigt har kvar. Ah, nice, carbon. Men om vi hittar våran skugga så hjälper det. Och som sagt, de här nedåtriktade strålkastarna hjälper en aning. Det finns förstås olika sorters strålkastare. De här gör tunna strålar med mera längd än sådana bara som lyser upp massa. Som jag brukar ha typ på mina rymdstationer eller någonting sånt, bara för att de ska synas och se snygga ut. Och lite får man ju därifrån också veta, men att det är faktiskt ganska lite. Märker jag nu. Så vi ska nog ta och bromsa. Vi ska ta och bromsa. Var har vi skuggan? Där har vi ljus, där har vi skuggan. Jaha, då ska vi ta lite mera kräcko i det där och så. Ja, för att vi har orbital speed, vi har inte, helvete, vi har inte surface speed. Det är därför som det inte visar oss så ordentligt vart vi är på väg. Så vi borde så där egentligen för att döda våran sidlänges hastighet. Också ett klassiskt misstag att begå, att ha på fel mätare. Visar den relativt till orbit eller relativt till surface, så har ganska stor skillnad. Men där skulle vi ha kommit sidlänges donande in i marken, så att det skulle inte blivit någonting kvar av oss. Men, okej. Okay. Lampan visar ju att vi är ganska nära nu redan. Det här kanske lite mera ännu thrusters. För det med inte är planmark som vi landar på, så vill vi inte komma ner i några enorma hastigheter. Ja. Så där kanske. Jo, lyckades. Nice. Då så. Då vi stegar ut igen. Vi tar log temperature. Vi hade någonting tydligen i den där, men vi har ju flera just därför. From Minmus Midlands tar vi en temperaturscan. Vi ska observera the materials bay för ytterligare 125 science och mystery goo för 50 science. Vi ska ta en crew report för 25 science. Aj, vet ni hur det kommer? Ta vara här nu. Har du någon Minmus
Midlands. Vi ska ta den också, så får vi gå ombord och lämna av den och komma ut på nytt. Så ska vi ta data från de här temperaturmodjängerna, också kallade för termometrar om man vill vara tråkig. Så går vi hit. Så aktiverar vi, tror jag, rocketpacken igen och så boostar vi lite upp och så kollektar vi det. Ja, så glömde vi att vi slog lite i den så när rocketpacken stängde. Ja, så kollektar vi. Nej. Så ragdollar vi, så fastnar vi och så faller vi och så tittar vi och så provar vi igen. Där. Nej, jag var inte där tillräckligt länge. Tappar vi igen. Ja, det är inte lätt det här att vara astronaut i den här firman inte. Så där fick vi den med oss. Så. Så tar vi, vad heter det då? En EVA-report från marken här. Vi ska ta en surface sample från Minimus Midlands. Och så ska vi också lägga ut en flagga för att bevisa att vi har varit här. Det här räknas då som om ni inte vet så fråga inte. Och nu har vi väl då, alltså bortsett från det här liksom bara att vara här och det är snyggt och man tar några maffiga screenshots och saker. Okej, förresten vi ska göra. Så har vi nu då gjort den här science-biten av det vi kom hit för. Jag kan ännu visserligen just bara ta sådana här crew-reports genom att flyga över hela planeten och ta sådana EVA-reports ovanför alla biomes. Men det är väl kanske lite tråkigt för er att sitta och kika på. Så att vi klättrar tillbaks ombord. Där var det en sån här temperaturexperiment igen som vi hade dubblett. Som vi inte behövde en till. Drar vi in våra stegar. Och så ska vi se, har vi någonting som vi ska posta hem innan vi begår. Den där kan vi skicka. Innan vi begår något annat. Nu är det då nästa skede i våran berömda plan att göra oss av med de här. För nu har de använts till allt vad de kan och de är värdelösa i det här skedet. Och de är nu då här på nästa. Här har vi bättre ljus. På nästa knapptryck så slänger vi dem. Tada! Här. Som på räls. Och nu ska vi i princip klara av att komma hem i liv med det här skeppet. Och det borde inte ens vara hemskt svårt. Vi tar den sista look around planeten Minimus. Och så tänder vi helt enkelt våra motorer. Siktar oss ut i 90 grader och så börjar vi burna. Så tar vi oss upp till en 30 där. Så jämnar vi ut våran orbit. Man ser när de här apoaps och periaps byter plats med varandra så vet man ju att då är det ungefär jämnt. Så där som tumregel. Då ska vi ha den där riktningen. Vi kan lägga lite time acceleration. Let's see. Nice. Vi tar våra landing gears in tillbaks. Vi kan nu time accelerate här lite i den här scenic viewen. Ja,
Och så drar vi en Heatherly Burn igen. Så vi kommer ut på jämnt. Då så. Nu skulle du vilja hitta hem på något vänster. Zooma. Vi har Kirbyn där. Så för att komma dit så tar vi en ungefär här någonstans. Och så där ska vi lägga mera gas. Så mycket att vi bryter oss loss från... sådär. Från minimums gravitation. Så kommer vi komma in då lite på boga här, men att det är ganska, det har inte så stor betydelse. Vad är det nu kommer bort härifrån? Jag gör den här som simplified version that actually still works. Det är inte några otroliga hängselsmällningsfinlighet just det här. Lite mer time acceleration. Så åker runt min med som en liten ljud. Sådär. Lite till. Bim! Borde vara liksom close enough for comfort. Och så kickar vi våra mäktiga pyttemotorer tills den där visar att vi har kört tillräckligt. Och jajamän. Här har vi nu då en escape velocity. Och så ser vi. Vi lämnar Minimus långt bak efter oss och hopp. Sådär. Vi är tillbaka då i omlopp kring Kirbyn. Har vi då en 42 846 000 meters lägsta punkt och högsta punkt. Så det effektivaste är att vi går här från den här punkten och bara och sänker ner den här och kommer närmare. Men vi har också nog liksom för en gångs skull, vi har löpö så det räcker. Om vi riktigt bara skulle testa och se hur mycket den vill ha bränsle för att sätta in oss på någonting som ligger under 75. Och hur mycket liksom, hur stor burn det skulle vara. Den där periapsen är nu så pass låg att vi kommer in i atmosfären och så kan vi aerobracka när vi kommer dit. Och det skulle ta 18 sekunder. Och det är en mycket effektivare burn det här, för vi har slängt all den här barlasten som vi har. Så att jag tänker inte ens vänta på den här countdownen utan jag bara slår bromsen i här nu fullt. Så följer vi manuellt med den där mätaren istället. Och så ser vi att vi kan ta den kanske lite sådär. Nyser vi sådär. Så långt ifrån perfekt på något vis, men sen igen fullständigt tillräckligt. Och så kickar vi i. Aha. Den drev så pass nära att vi hamnar en liten stund in i dens gravitationsfält igen. Och jag menar, man kan ju i princip, om man har otur, hamna in där på The Moon's gravitationspull också. Det kan slänga en helt åt säfle, så har man ont om löpö så ska man räkna ut de här noggrannare än vad jag gör nu. Jag är egentligen bara just nu intresserad av att få hem Jebediah Kerbal så att jag kan show you the rewards. Okej, här har vi nu då en tillräckligt bra. Och det här bränslet som vi har över så har vi nu då egentligen över. Jag har ju ingenstans att liksom lämna det heller. Jag brukar ibland vilja ha en science and refueling station här i orbit runt Kerbal så att jag kan lämna bort överloppsfuel när man kommer hem eller ta med sig när man har lyft beroende på vart man är på väg. Men vi kan också nu helt enkelt bara för lols egentligen bränna den här fuelen som vi har kvar och dra ner den här. Har du inte liggen någon massiv skillnad? Och lite igen, time warp close, vi har ju faktiskt en träff där som troligtvis kommer att sätta oss i havet för en gångs skull. Och det går vi ju jättegärna med på. Försöka lite se var den där kanske är. Vi skulle ju faktiskt kunna sätta lite mera broms
eftersom vi nu har av den där fuelen så att vi säkert hamnar ut i havet. Vi vill ta en repeat av den där fiaskolandningen som vi hade senast i bergen. Det gör ju förstås att vi får en brantare infallsvinkel. Det får vi nu bara leva med. Vi kommer också att bromsa i atmosfären här en del. Så det borde vara ganska liksom klart det här. Det där ser ut som vatten, va? Ja. Men bra, då gör vi helt enkelt som så att vi sätter nästan så pass mycket i färdriktningen att vi slänger bort den sista biten. Och så har vi bara våran command capsule kvar med inte så mycket annat än en fallskärm och en shitload of science, inte att glömma. Lite time warp tål vi nog ännu. Ja, det är ju nog alltså med helt sådana hastighet vi är på väg ner. Men vi har nu sitt så här långt så nu kan vi se de där sista sekunderna av detta lilla äventyr också. Ja, skulle G-krafterna på riktigt kicka in nu här på 8G? 9, 10. Så då skulle hon ju vara färsk den här karen. Mer eller mindre. Men att det kommer säkert att implementeras någonting annat än bara liksom vackra effekter. Så ska vi försöka få hastigheten ner till cirkus 150 eller mindre. Fallskärmen slår ju upp på 500 meter. Oberoende när vi öppnar den. Lite hjälper den till att bromsa också i outvecklat form. Men en nattlig splashdown här är ju på väg. Ja, nice. Där har vi något debris av den här farkosten, alltså den här andra delen som vi bara slängde. Ja, fritt fall. 1005, 1003, 1001. Kan ju kasta fallskärmen upp nu, så får vi lite broms till det kommer till en G. Plask. Ja, sen tar vi väl lite time acceleration på igen. För de här sista några hundra metrarna som det är kvar av det här. Pam, pararam, pam, pararam, pararam. Pam pararam pararam pam pararara. Så. Och ett försiktigt plask. Perfekt, our novel hero of the day skall recoveras och så skall vi se vad the sum grand total av detta blev. 1085 science. Kom ihåg att de första science-bitarna kostade 25 science per styck och sen steg de till 90 och 160. Det här var något det vi fick av farkosten när den kom hem. Alla temperature scans, material studies och mystery goon och fasen surface samples. Och då har vi också liksom skickat med radion hem 400 cirkus före det. Så att det var en ganska bra framgång. Vi kan också se att nu har vi då The Lesser Flats och Midland Landing Sites finns här utritade. Vi har en hel bit med olika debris som vi kan antingen recover
det här är från The Munar Orbiter, den förra farkosten som vi var åkte runt The Moon med för att få tag i tillräckligt med science för att klara den här missionen. Och de har optionen är också att skrappa det. Eller att gå och se vad det är. Så de här är nu då de här science-bitarna som vi lämnar efter oss på Minmus som vi inte längre behövde till någonting. Så att... Så gör man för att flyga till, landa på och tjäna as massa science för att flyga till Minmus. Och nu då så har jag 1470 science att gotta mig med. Den här nivån kostar 300 per styck, den här nivån kostar 90 och 160. Så att jag kommer kunna unlocka en ganska bra bit med allt möjligt. Och bara rulla mig i science av one och bygga nya intressanta rymdfarkoster med det. Men det är om det. Så här kan man bete sig. Ett tack till dem som har sett på det här till slut. Och jag hoppas det ger lite inspiss att skaffa och spela Kerbal Space Program. Ha det bra. Fly safe.